Gustav, 1-1 mot Sarpsborg. Hur sammanfattar du det här genrepet? Nej, men en bra genomkörare och kul att få in en balja. Det var på tiden och tycker vi skapar många målchanser och sätter vi dit ett par till bara så hittar vi ganska bra tycker jag. Berätta om det där målet. Ja, som sagt, jag får ju använda min otroliga högerfot. Nej, men det är bra av Eman och Sebban, så det är bara raka riten för mig. Om du ska plocka ut några delar idag som du är extra nöjd med i vårt spel, vad blir det för bitar då? Nej, men jag tycker vi sitter ihop bra defensivt och vi hittar mer och mer offensivt som gjort de senaste matcherna. Vi börjar få in de mönster vi söker och de spelvägar vi söker och vi är helt klart på rätt väg. Och om en vecka är det dags för premiären mot Värnamo. Vad är dina tankar där? En vecka och jobba på saker och ting, men vad är tankarna? Äntligen får man ju börja med. Nej, men det är bara att slipa på det sista och sen ska vi ut på ett fullsatt jävla gamla och bara köra så in i helvete och så tar vi hem den 3 poängen så är vi igång sen. Tack ska du ha. Tack.